二。Let's go. Det är ni på. Hejsan, jag saknar Tom. Tom. Oj då. Jag börjar filma nu, kom då, vad är det där? Ja. Vad ska jag? Hoppa på den där brunnen. Vad kan hända? Grabbar, ska vi berätta historier? Ja, fy fan vad böget. Jag har en. Ja, jag går och kissar. Ska jag berätta? Gör det. Jag satt på en sten och fiskade. Och helt plötsligt blev det dag. Och en sekund! Och så fick jag en rosa delfin på kroken! Fan, vad fan! Och sen blir det jätteljust i här i skogen. Det blir det! Och mina bögiga kompisar som berättar sagor, de tycker det är varmt. Jag som är bögig. Och nu är vi bästa vänner. Och när jag var klar med dem, då låg de helt blodiga på stranden. Och sen gick jag hem. Så var det. Nu ska du höra en mallig historia. Jag vill bajsa. Vaina, gudstad här. Vad jag gjorde med mina tänder, du gunna? Det tar man tänder. Från en pinne, tänker ni. Jag och mina kompanjoner var ute och plockade matsmat. Inte det där fladdermus! Vad är det för något skit här? Inte det där fladdermus! Inte den här fladdermus! En gång till! Inte den här fladdermus! Aj, karamba! Aj, karamba! Ja, det här var ju kul, Becka. Ska jag kolla? Nej! Jag bara tänkte på bananer. Exakt. Du ska med rosa. 1, 2, 3. Vill jag bara dra? Ja. Det där var bra! Det känns ju knappt. Fett tråkigt. 1, 2, 3. Det känns som att hända. Det är bara Johan och jag som är så här kladdiga. Åh, kan du?
sexy pomelan. You're getting Japan. Ja, du är väl det. Fan, så ringer jag på min fötter. Krille, du var sämst. Va, vad dålig du var, Krille. Kolla min panna. Jag fryser av pannan. Fan, vad bra du var. Krille, gör du sist? Överraskad! Kolla, där är Tom. Tja! Tja! Fortsätt Tom! Ska jag fortsätta? Fortsätt Tom! Fortsätt va? Helt av mig som... Nej, vad läskigt! Det är så här, man. Filmar du mig hela jävla tiden? Men jag kommer ta upp all tid på er jävla blogg. Fattar du det? Zoomar du in på min näsa? Och så filmar du det jag pratar om. Zoomar in på min näsa. Hej Hugo,
Vad gör du? Ingenting. Josefin. Vad har du gjort idag då, Anders? Ingenting. Du då, Josefin? Vad tror du? Jag vet inte. Pi gånger x är lika med 7 gånger x. Jag är fan Anders och Hugo. Nej, vad är det där? Jag tror att det är. Det är ett upp och ner vänt monster. Time. Mm-hmm.